lyssnar på P3 Dokumentär med mig, P3 Dokumentär, om Axfordligan den 43 februari. Yttre specialinsatsledaren Skånhammar. Jo, jag minns den morgonen, eller natten, eller förmiddagen var det kanske. Vi hade precis beställt mat i en sån här drive-in. När vi fick larmet, jag minns hur jag tittade på kvittet. Och sen så tittade jag på mina kollegor. Och då hade de tagit betalt för en extra pommes. Vi letade, men vi hittade aldrig någon extra pommes. Vi får höra den dåvarande utredningsledaren Hata Hallonen. Jo, så denna liga var mycket planerat. Så vi hittade massa papper om olika stötar som var planerade i små detaljer. Detta rörde sig om avancerade saker. Axfordligan bestod av en liten dold grupp människor som kom från olika bakgrunder. We wanted a stable, independent, non-communist. Jo, vi vet ju att flera av rånen var ju planerade på nattetid. Problemet var ju att alla butiker var ju stängda. Så efter flera stötar såg ju ligan att entrédörrarna var stängda och de var helt enkelt tvungna att avbryta kuppen. Vi får höra renskötaren Jan Ego. Jo, men jag sa på renarna att öronen bara snurrade runt. Ja, alldeles har jag bara snurre. Kent Inge, specialinsatsledare och gruppbefäl för inbrytningsgruppen. Det där är fan för jävligt med så här gubbar som är så jävla fina. Jag är med det kommer va? Vi kommer där helt jävla gubbar och alla rinner. Man blir så lyssen och samtidigt vill man vara så... Ja, man blir ju helt jävligt. En sak som jag kan tycka så här i efterhand är att det skulle varit mer chips på brottsplatsen. Alltså, någonting måste de käka.